Ja, Joakim Kjövrestad här med en liten snabb demo på vad man ska göra när man har installerat Debian för att uppgradera systemet och lite granna ett kort intro till Debian via kommandorad. Det första vi ska göra är naturligtvis att logga in när vi har startat våra nya maskin, och det gör vi med vårt användarnamn, root och lösenordet. Sen i våra post-deployment tasks så är det bra att börja med att uppgradera och uppdatera sitt system. Och då kör vi först kommandot apt-get-update som har som syfte att kolla av och uppdatera listor över tillgängliga paket och deras versioner. Och sen när vi är klara med det så kör vi apt-get-upgrade som vi då använder för att installera de här nya paketen eller nya versioner av paket som finns. Vilket naturligtvis framförallt är bra ur säkerhetssynpunkt då, ifall det är några buggar eller någonting som har fixats i några patchar som har kommit. Apt-get är ett verktyg som vi kan använda inte bara för att uppdatera och uppgradera vårt system utan även för att installera saker och ting. Så då kan vi göra det i det här lilla demot med apt-get install, och så installerar vi BY9 som en mjukvara för att använda DNS-server. Det som händer nu det är att apt-get kollar i de här mirrorsarna som vi angav under installationen och ser ifall det finns något paket där som heter BY9, och det fanns det, så det installeras. Man kan faktiskt söka efter paket som finns i apt-get genom ett kommando som heter apt-cache-search. Misslyckas bara, ska bara lyckas skriva packages först. Det gör vi genom då apt-cache mellanslag search och sen det vi vill söka efter som ett nyckelord. I detta fallet söker vi efter GNOME, då borde vi få någonting. Förutsatt då att vi kan skriva apt istället för apg. Så apt-cache search GNOME, och då får vi alla program eller paket som antingen i paketnamnet eller i någon form av metainformation innehåller GNOME. Och det var ju en liten lista. Nästa grej som jag tänkte prata lite om, det är ett sökverktyg som kallas Locate. Locate är ibland installerat. Nu märkte jag ju i efterhand här att jag fuskade. För som ni ser nu när jag kör Locate by 9 så står det att det inte finns, för det finns inget Locate. Så vi får installera det med apt-get först. Så apt-get install Locate. Så ska det komma fram. Efter att Locate är installerat så måste man uppdatera sökdatabasen, och det gör vi med ett kommando som heter updatedb. Ta gärna för vana att varje gång ni söker efter någonting med hjälp av Locate så kör ni kommandot updatedb först för att vara säker på att sökdatabasen är helt uppdaterad. Så updatedb, enter. Det tar en liten stund, men sen så är sökdatabasen uppdaterad och då kan vi köra Locate. Då kör vi Locate binder 9. Så får vi sökvägarna till alla filer i hela vårt filsystem som någonstans i sökvägen innehåller ordet BY9. Man kan även köra Locate på någonting annat, Locate Master eller Locate vad det nu är ni vill leta efter, så får ni veta hur man vart sådana filer finns. För att ta sig runt i Debian-systemet så använder man kommandona CD för att byta den katalogen man just nu står i. Och LS för att veta vad som finns i den katalogen man just nu står i. LS listar både filer och mappar i den mappen där man är för tillfället. Så om vi kör LS här och ser vad som finns så fanns det ingenting. Så vi får väl försöka ta och använda LS-LA då. Växlarna LA, de gör så att man även visar gömda filer. Och då ser vi till exempel .profile som är en gömd fil. Punkten betyder att filen är gömd, och det var därför den inte syntes när vi bara körde LS. CD då kan vi använda för att byta vilken katalog vi för tillfället står i. Som ni vet så är ju root eller bara slash toppen av filträdet i Linux. Så om vi kör CD slash så kommer vi till toppen av filträdet, och då kan vi köra LS för att se vad som finns där. Sen kan vi köra LS-L för att få det i en lista. Eller LS-LA för att även visa gömda filer då. När vi kör -L så får vi även lite information om rättigheter, vem som äger filerna när de är skapade och så.
Home är ju en av katalogerna under slash, så vi tar oss till home med cd home. Notera att när du står i en katalog och går till en katalog direkt under den så behöver du inte skriva slash före. I det här fallet så räcker det alltså med cd home och inte cd slash home. Att använda ett slash i början, det betyder att du skriver en fullständig sökväg som utgår ifrån roten. När du inte har ett slash framför det du skriver, då är det en sökväg relativt till där du är. Så, sen byter vi användare och det kan vi göra med kommandot su. Så sud09 Joaka, det var ju den användaren jag skapade under installationen. Sen kan man faktiskt använda ett kommando som heter id för att verifiera vilken användare man för tillfället är inloggad som. Vi provar id och där ser ni uid är lika med 1000 och sen användarnamnet d09 Joaka. Uid, det är mitt numeriska användarvärde. Ni ser även vilka grupper som jag är medlem av, till exempel d09 Joaka, cd-rom och floppy. Sen kan vi använda kommandot pwd för att se vilken katalog vi är i. Och då ser vi att vi är just nu i slash home. Vi går ner i katalogen i Joakims hemkatalog, d09 Joaka, med kommandot cd. En annan sak som jag vill påpeka, det är att man kan använda tilde-tecknet. Det är en genväg till den nuvarande användarens hemkatalog. Nu ser ni att jag är i min hemkatalog, slash home slash d09 Joaka. Men om jag går tillbaka till roten med cd slash och sen så skriver jag cd och så tilde då och trycker enter, så kommer jag tillbaka till min hemkatalog. Det är en väldigt smidig genväg att använda i skript och liknande. En sak som är bra att veta är att när du skriver sökvägar eller filnamn och mappnamn så kan du autokomplita dem genom att trycka på tab. Det är inte bara bra för att göra det snabbare att använda systemet, utan det minskar risken att skriva fel ganska mycket också. Väldigt bra för en sån som mig. Så ni såg nu att jag skrev slash home slash d och sen tryckte jag på tab. Om du vill använda en textfil eller skapa en textfil så finns det två olika applikationer som du kan använda. Den ena är Nano och den andra är Vim. Vissa ryktare påstår att det finns någon som heter Emacs också. Nano är lite lättare att använda men Vim är lite kraftfullare. För att skapa en fil då så skriver du Nano fullt utan namnet på den testfilen eller på den filen du vill skapa. Så Nano testfile, enter. Och sen kommer du till en textfil och precis som i vilken textfil som helst så kan du skriva. I Nano så trycker du på Ctrl och X samtidigt för att avsluta. Och när du gör det så får du en fråga om du vill spara eller om du inte vill spara. Och då trycker du Y och sen enter för att spara eller N och sen enter för att inte spara. Sen så kan vi använda ls då för att se att filen vi försökte skapa faktiskt finns. Och kör jag ls så ser ni att då ligger testfile där. Vill man bara titta på innehållet i filen utan att ändra det, då kan man använda ett kommando som heter cat. Så om vi kör cat mellanslag testfile, då får vi upp innehållet i den filen vi just skapade. Det är ett väldigt smidigt sätt att kika på vad en fil innehåller på ett väldigt enkelt sätt. Nu tänkte jag att vi skulle titta på lite andra delar av filsystemet. Så vi använder su-root för att bli root igen. Och då behöver vi ange lösenord också. Sen blir vi inloggade som root. Sen så använder vi cd slash för att komma tillbaka till toppen av filsystemet. Och så kan vi köra ls för att se vad som finns där. Här ser vi en väldig massa mappar där jag intresserad av just nu, det är den som heter etc. Det är den mappen där konfigurationsfiler oftast brukar finnas. Så kör cd etc, tryck enter och sen ls så får vi upp allting det som finns under etc. Jag tänkte att vi skulle editera en sån här fil. Jag väljer resolve.conf som är en fil som innehåller information om vilka DNS-servrar den lokala maskinen är inställd till att använda för namnuppslagningar på internet. DNS-uppslagningar, det är ju när man skriver in ett hostname och behöver en IP-adress. Till exempel om du skriver aftonbladet.se så behöver datorn veta IP-adressen till aftonbladet.se och det får den genom att fråga en DNS-server.
Vill du editera en konfigurationsfil så kan du använda Nano eller Vim. Och för att då öppna resolve.conf med hjälp av Nano så skriver du Nano fullt av resolve.conf. I det här fallet så ser ni att det finns domain, search och name server. Där domän anger vilken domän man är med i. Det här är någonting som bara har lokal signifikans på den här datorn. Men i mitt fall så vill jag ändra domänen till nsa.local. Sen trycker jag Ctrl-X för att avsluta och Y för att spara då. En vanlig grej som man behöver ändra på, det är nätverkskonfiguration, alltså IP-adress och sådant. I Debian så finns nätverkskonfigurationen lagrad i en fil som heter etc network interfaces, alltså /etc/network/interfaces. Vi tar oss till den mappen då, alltså networks. Nu står vi ju redan i etc och det innebär att vi kan skriva cd network då utan något slash. Kör jag ls där så ser ni att där ligger interfaces och jag väljer att öppna interfaces med nano, så kommer jag till den här filen då där konfigurationen för våra nätverkskort ligger. Då har jag ett som heter lo och det är ett loopback interface som inte används till någonting. Sen så har jag det här då ETH0, Ethernet 0, som är nätverkskortet som den här datorn använder för att kommunicera med omvärlden. Och just nu är den inställd på att få IP-adress automatiskt från en DHCP-server. Och vill jag ändra det till att sätta en IP-adress statiskt, då byter jag ut DHCP mot ordet static. Så vet den här datorn känna att den har en statisk IP-adress. Sen så behöver jag fylla i några värden där jag börjar med att fylla i IP-adressen. Och då använder jag ett nyckelord som är address, mellanslag, den IP-adress som jag vill ge den här datorn. Nu väljer jag 10.10.10.10 och det har ingenting med det nätverket jag är i att göra. Så det här kommer inte funka något bra sen. Sen måste jag även ange en nätmask och då använder jag nyckelordet netmask. I detta fallet så väljer jag nätmasken 255.255.255.0 och sen behöver jag ju ange en gateway och då väljer jag 10.10.10.1. Och gateway, det är ju IP-adressen till den routern som finns i nätverket som agerar gateway ut mot internet. Innan jag applicerar de här inställningarna så vill jag kolla på de IP-inställningarna jag har för tillfället och det kan jag göra med kommandot ifconfig. Och då ser vi under ETH0 där att just nu så har vi IP-adressen 10.0.100.216. Men för att applicera de nya inställningarna då kan jag använda ett kommando som heter Service Networking Restart. Alternativt att jag använder ett kommando som heter ifdown ETH0 för att ta ner gränssnittet ETH0 och sen använder jag IF-app ETH0 för att aktivera det igen och då aktiveras det med de nya inställningarna. Fördelen med att använda IF-down och IF-app är att de bara appliceras på det gränssnittet jag specificerar. Kör jag Service Networking Restart så kommer det appliceras på alla nätverksinställningar på hela datorn. Så IF-down ETH0, IF-app ETH0 och sen kör vi IF-config igen så ska vi se att våra inställningar blev applicerade. Och det ser vi där med att vi har den IP-adress och mask som jag angav. Vilket var ett effektivt sätt att göra så jag inte kan surfa på internet längre eftersom att den IP-adressen inte är använd på mitt nätverk. Och det var det för det här lilla introt till Debian. Och vi ses väl i labbet. Ha det gott!